るから、たぶんこのような線が持っていっちゃう。Mom was down on that. Right about, it might have been quick and it was chilly. Well, it was chilly. Yeah, bye.Okay, so I'm going to go back to the next one.
Gracias.
Hej!
start it. Oh. They got one, huh? Yeah, I'm not sure. Yeah.
Vi var med oss, alltså vi hade något där vi skulle göra juniorer. Det var bråttom. Vi kände gärna på måndagen och skulle liksom typ ha det för tid. Vänta, vänta! Vi blev lite avskärdet innan de gör det. Någonstans tycker jag det är lyckligt att grejer kan hända nästan. Thank you.
Yeah.
Well, man, I think it's kind of what I see. It's the most amount of an go again. Thank you.
Det är liksom på 100 stort. Han är bara stort som går in. Är det fett? Ja. Kom, Lennart! Ligg in! Jag gjorde ett år.
Thank you.
Yeah.
的也还是反了，哎，没空就再再进步，还能进步，再我这哪么烦恼不？那为了我现在不想搞了，为了这个老板是真的，哈哈哈哈哈。这一直没把人放一边了，变面子的。Thank you.
他们得慢慢帮我们，帮我们，帮我们，看他老兄弟。 Oh,
taking in the next shot. And they, I'll be back. Can't score about 100 stats and finally 18 minutes. Then I'm going to get it today. I'm going to get it. Round the room. I'm going to do it. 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 I'm going Yeah.
på den här, vänder lite på. Här mycket är det kvar. Är det vi som man är inne på? Nej, det är inte jag alla fall. Är det vi är sämst? Ja, det är vi. Kom igen!
det är det. Det är en problem. Ni var med om att funka. Thank you.
Vet du vad de har spelat den här matchen? De har spelat 0-7. Thank you.
Men vad fan, det är tid kvar. Ja, det kan. Du måste ju tro på det. Alla gillar att hålla på det som jag har. Jag kan tänka mig att man till att man får det här. Man måste hålla på. Nej. Så han har alltid blivit, han har ser det så jävla ut som att han inte är ute, så det blir så snabbt i huvudet. Han är jävligt, och jag menar, det är det första gången man har tagit ut. Ja, men det är så mycket värt, alltså, och vi har sett det här som vi har gjort. Det är mycket mer positivt att det är så, med tanke på att kosta en liten moment, många vänner har varit ute. Tillbaka! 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 Kom igen, Loppen!
Okay, that's it.